3111 eller 3110. Större lösuppgifterna 3111 och 3112. 1011 kanske, antar jag på andra. Utan mina räknare kontrollerar med räknare. Jag skulle kontrollera det. Behöver vi. Jag behöver inte. Okej. Ska jag A nu då? Beräkna då A. Skulle kunna skriva först vad det är A. Är lika med 2. Och sen B är lika med 3. Nu tar vi A. Tar vi A, B upphöjt till 2. Det är samma att skriva som så här. A multiplicera B upphöjt till 2. Eller vill ni förenkla ännu mer så har vi. Eller inte förenkla. Utvidga. Förlänga ännu mer kanske. Multiplicera med B. Multiplicera med B. Och ni får exakt samma svar. Så har vi A som är 2. Multiplicera med 3. Multiplicera med 3. Så har ni 9. 6 multiplicera med 3. Då har vi 18. Vill ni göra på det här sättet så har vi A multiplicera med B upphöjt till 2. Så får vi 2 multiplicera med 3 upphöjt till 2. Gör vi exponenten först så har vi 2 multiplicera med 9. Det är också 18. Så det är ingen betydelse. Hur ni gör på det sättet. Ska vi titta på B? Det är AB upphöjt till 2. Det betyder vi har AB. Multiplicera med AB. Betyder det. Okej, okay. Så om jag gör nu då har vi 2 multiplicera med 3 i parentes i kvadrat. Så får jag 6 i kvadrat. Så får jag 36. Men jag har här nu då 2 multiplicera med 3. 2 multiplicera med 3. Så får jag 6 multiplicera med 6. Det blir det också 36. Så ni får bestämma hur ni gör. Men det första här är det kanske föredra. Först den här kanske föredra här också. Jag måste berätta vad vi föredrar som lärare. C. A plus B upphöjt till 2. Och det är exakt samma som jag säger så här. A plus B i parentes. Multiplicera med A plus B i parentes. Jag läser på det här sättet först. Så har vi 2. Och därmed 3 i kvadrat. Så har vi 5 i kvadrat. Så får vi 25. Läser vi på det här sättet. Så har vi 2. Och därmed 3. 2. Och därmed 3. Så får vi 5. Multiplicera med 5. Parentes först. Så får vi också 25. Titta på D. D säger så här. A plus D upphöjt till 2. Då kan vi ha 2. Och därmed 3 upphöjt till 2. Så har vi 2. Och därmed 9. Så får vi 11. Det kan man göra på det här sättet också. A addera med B. Multiplicera med B. Så har vi 2 addera med 3. Multiplicera med 3. Prioriteringsregeln. Så har vi 2 addera med 9. Så får vi också även 11 där. Vad föredrar? Den. Vad föredrar här? Den. Så